Välkommen till restaurang Dolce Vita. Vi är en restaurang som sedan många år har specialiserat oss på det italienska kökets läckerheter. Vi serverar utsökta rätter baserade på pasta, kött och fisk. Alla självklart tillagade på färska och fräscha kvalitetsråvaror. Restaurang Dolce Vita har drivits i samma regi sedan 1985 och vår personal har över 30 års erfarenhet inom branschen. Kontakta oss så berättar vi mer om vårt sortiment och bokar ett bord åt dig.